kanske skulle sänka lite. Ja, Naruto, välj en utav dem och hoppa på. Där borta ser jag Samus fightas med Link. Snart behöver han bäras bort igen hit. Och kom bort till BG, kom bort till oss. Säg vem du är så börjar vi slåss. Och kom bort till BG, kom bort till vår bord. Vi fixar ett papper, sen fejkar vi ord. Fredrik är domare, Kim skriver tills. Langar du käk får du massa bills. Erik springer runt och låtsas var. Klär sig i klänning och borstar sitt var. Och kom bort till BG, kom bort till oss. Säg vem du är så börjar vi slåss. Och kom bort till BG, kom bort till vårt bord. Vi fixar en papper, sen fejkar vi mod. Att Arno har läglats, han har dragit ifrån. Hans offer ligger gömda där under betån. Var är mina tärningar? Vart fan är mitt block? Och gud, kan Orihime vara så tjock? Och kom bort till BG, kom bort till oss. Säg vem du är så börjar vi slåss. Och kom bort till BG, kom bort till vårt bord. Vi fixar ett papper, sen fejkar vi mord. Kom bort till oss, vi fixar ett papper, sen börjar vi slåss. Han är en boss nu, så var inte rädda.